Mycket bra gjort av dig! Väldigt fint! Va? Snyggt jobbat! Snyggt jobbat! Vilken kille! Ah, vilken kille han är den här! Mycket bra gjort! Kan du gå upp och ställa dig vid nästa pinne lite? En duktig kille. Ja, snyggt jobbat. Ja, jajamän! Snyggt jobbat av dig! Ja, vad han kan. Ja, vad han kan, den här killen. Ja, han kan. Ja, väldigt bra. Kan du gå och ställa dig?